Storytime. Det här hände på skolavslutningen. Alla klasser hade precis tagit mat efteråt och det var 4:an, 5:an och 6:an. Precis när jag tagit min mat och satt mig ner började en lärare skrika att man ska springa in till närmaste stället och gömma sig. Jag förstod ingenting och fick panik, sprang in i mitt klassrum och såg att alla hade total panik och visste inte vad som hände. Så jag hjälpte mina lärare att lugna ner folk. Mina lärare lämnade hela tiden klassrummet för att kolla läget. Efter själva händelsen lugnat ner sig fick jag reda på att en man med kniv hade gått på våran skolgård på väg mot skolan. Det var först ändå jag förstod vilken stor fara jag faktiskt varit i. Men det konstiga är att detta var i Mullsjö och jag tror alla blev så chockerade för det är en så liten stad och det är alltid lugnt och säkert här. Jag gick i 5:an då och nu går jag i 6:an.